Hej och välkomna till en ny video. I den här videon ska vi arbeta med texten Renate. Men först ska vi titta på alla verbaktiviteter som hon gör under dagen. Renates dag. Det här är Renates dag, men inte allt. Vi ska först läsa alla verb som finns här. Vaknar. Vaknar. Stiger upp. Stiger upp. Dricker kaffe. Dricker kaffe. Äter frukost. Äter frukost. Fikar. Fikar. Tar taxi. Tar taxi. Dansar. Dansar. Träffar en väninna. Träffar en väninna. Äter lunch. Lunch. Äter lunch. Röker. Röker. Promenerar. Promenerar. Pratar. Pratar. Skriver ett mejl. Mejl. Ett mejl. Skriver ett mejl. Städar. Städar. Tar en tupplur. Tupplur. Tar en tupplur. Sover lite. Lagar mat. Lagar mat. Äter middag. Äter middag. Diskar. Diskar. Spelar gitarr. Gitarr. Spelar gitarr. Läser en bok. Läser en bok. Lyssnar på radio. Lyssnar på radio. Surfar på internet. Surfar på internet. Tittar på TV. Tittar på TV. Dricker vin. Dricker vin. Chattar. Chattar. Går och lägger sig. Lägger sig. Går och lägger sig. Somnar. Somnar. Lyssna på Renates dag och kryssa för i listan vilka aktiviteter ni hör. För att lyssna på Renates dag behöver ni gå in på digital.nog.se. Länken finns här under videon i beskrivningen. Det är gratis, det kostar ingenting.
Rivstart. Det finns digitala övningar till alla kapitel. 1, 2, 3, alla. Det här är kapitel 3 vi studerar. Det finns ljudfiler för att lyssna. Och det finns övningar för att studera ord och grammatik. Vi kan titta lite grann på övningar här. Grammatik. Ord och fraser. Renates dag. Klockan, siffror. Finns många övningar. Gör dem. Varför inte? Det är gratis. Ljudfiler. Här kan man lyssna. Nummer 23. Det är Renates dag. Så lyssna på den här. Och kryssa för vad det är hon gör. Och inte gör. Kanske något gör hon härifrån och något gör hon inte. Okej. Okay. Det här lägger sig. Lägger sig. Det är ett reflexivt verb. Reflexivt. Det finns många reflexiva verb i svenskan. Och det här är ett exempel. Att lägga sig. Man säger jag lägger mig. Jag lägger mig. Du lägger dig. Han lägger sig. Hon lägger sig. Sh. Hon lägger sig. Vi lägger oss. Ni lägger er. Titta här också. Sh. De lägger sig. Det här är alltså ett reflexivt verb. Bra. Skriva frågor till texten om Renate. Jag läser lite. Och sen tänker vi tillsammans och skriver frågor till den texten. Renate är en mycket aktiv pensionär. Hon vaknar alltid klockan 6 och stiger upp direkt. Klockan 6:30 äter hon frukost. Efter frukosten tar hon bussen till stan. Hon har en danskurs mellan 10 och 12. Renate dansar lindy hop. Skriva frågor. Till exempel. Renate är en mycket aktiv pensionär. Man kan till exempel skriva jobbar hon? Jobbar Renate? Nej, hon jobbar inte. Hon är pensionär. Det här är en ja-nej-fråga. Hon jobbar inte. Hon är pensionär. Nästa mening. Hon vaknar alltid klockan 6 och stiger upp direkt. Vi kan skriva till exempel när vaknar hon? Eller vilken tid vaknar hon? Vilken tid vaknar hon? Vilken tid vaknar hon? Klockan 6:30 äter hon frukost. Efter frukosten tar hon bussen till stan. Så vi kan fråga hur dags och vilken tid, det är samma sak. Hur dags äter hon frukost? Hon äter frukost. När var det? 6:30. Och vad gör hon efter frukosten? Vad gör hon efter frukosten? Hon tar bussen till stan. Det här är frågor och till texten. Så man kan skriva många frågor till texten. Öva på att skriva frågor. Och
vi ska även titta lite grann på grammatik, ordföljd. Skrivmeningar, börja med dessa ord. Glöm inte att verb står på plats 2 i alla svenska meningar. Så på morgonen, det är tid. Efter frukosten också tid. Klockan 8, tid. Efter lunchen, när, tid. Så det här är plats 1. Plats 2 är då verb. Till exempel på morgonen. Läser jag nyheter. Till exempel. På morgonen läser jag nyheter. Verb nummer 2. Subjekt ja. Efter frukosten. Vad gör jag efter frukosten? Borsta tänderna. Efter frukosten borstar jag tänderna. Borstar jag tänderna. Läser jag nyheter. Så läser och borstar, det är verb. De står på plats nummer 2. Ja, subjekt. Klockan 8. Klockan 8 börjar skolan. Börjar skolan. Börjar, det är verb. Står på plats 2. Klockan 8 börjar skolan. Efter lunchen. Efter lunchen chattar jag med min kompis. Chatta. Man kan skriva ett meddelande i telefon. Chatta. Till exempel chatta via Messenger eller WhatsApp. Olika. Så efter lunchen chattar jag med mina kompisar. Eller med min kompis. En kompis, min kompis. Min kompis. Om det är kompisar. Om det är många kompisar, flera, då är det mina kompisar. Efter lunchen chattar jag med mina kompisar. Bra. Tack så mycket för den här lektionen. Lycka till med svenskan. Med svenska språket. Vi ses i nästa video. Hejdå! Glöm inte länken här under videon till digitala övningar och till Renates dag.